Är det här du ligger och sover, Amanda? Amanda? Men gud. Alltså, Amanda. Jag håller på sen 5 med den här frukostbuffén. Var har du varit hela natten? John och Mattias. Har de checkat ut nu eller? Du, jag orkar inte höra någonting mer av dig nu. Nu bara går du och tar en dusch. Alltså vi har 40 gäster, Amanda. Och jag har hållit på med hela frukostbuffén. Jätteont i huvudet, Hanna. Jätteont. Du skärper ut till dig bara. De gick ju aldrig. Nej, men du skärper till dig. John är kvar. Jag tänkte såhär, nu håller jag på att tappa det, Jag hade inte gått igenom min viktigaste livskris då ännu. Och har kanske levt i förhållande, jag har känt att jag inte vill vara kvar. Men har ändå hela tiden tänkt att men, det blir nog bra liksom. Hej och välkomna! Det är Hanna och Amandas hotell. Ja. Alltså jag är helt slut idag. Hård natt, hård dag igår, hård dag innan dess. Alltså det här med Diva Hotel är inte så lätt. Nej, men jag har ju migrän. Så är det. Och inte bara det, nu har vi också en brunch att göra. Exakt. Linda Sundblad och Shirley Clamp kommer hit. Ja, men och då känner jag så här direkt att det kommer ju bli... Nu är vi trötta och så där. Vi kommer att försöka göra vårt bästa för er när vi lagar mat. Men så fort de kommer kliva in genom dörren så kommer jag bli glad igen. Nej, men det kommer ju 2 stycken... Alltså det är ju 2 musikanter från 2 olika håll kan man säga. Mm. En slager och en, jag vet inte vad man ska kalla Linda riktigt. Nej, men hon är ju poppy. Och Shirley är ju liksom alltså hon sjunger, alltså hon kan ju liksom sjunga så här jul strålande jul. Ja, men hon kan ju gå från det och till och också köra liksom Melodifestivalen. Ja. Ja. Men du, vi ska göra brunch. Ja. En härlig, det tycker jag, tycker att det är ett härligt mål. Mm. Måste jag säga. Jag äter väldigt sällan brunch. Ja, men det var ju så här en trend av att man bara skulle gå och äta brunch på olika ställen och så. Skulle man äta brunch. Men jag har en kompis som är så sjukt bra på att bjuda på brunch. Och då är det alltid så gott. Så tänker jag så här, det är det enda man vill. Problemet är för mig, nu måste jag bara ta det här innan vi börjar laga. Det är att så fort jag stiger upp så måste jag äta. Jag kan inte gå, sminka mig, hålla på, duscha, ta en buss till någon jävla brunchställe. Det är liksom, det händer inte för mig. Jag måste äta direkt. Men är det, men brunch, du behöver inte ta det så mycket på orden. För brunch är inte bara så här frukost och lunch tillsammans. Utan brunch tycker jag mer så här, du käkar frukost vid 7 med dina barn. Ja. Så har jag bjudit dig på brunch. Och då är det mer så här, istället för att vi ska sitta och äta någon lunch och så. Och istället för att vi ska äta middag. Så är det liksom så här en härlig buffé som pågår från 11 till 1. Ja. Så att det är liksom så här, man kan äta lite, så äter man lite igen och så håller man på så. Och barnen älskar ju det. Ja. Skitsamma, men nu ska vi i alla fall göra det. Ja, vad står på våran, det är nog min brunchmeny då. Ja, men det, och det tycker jag är lite mer lunch för mig. Det är därför jag tycker om den här menyn som vi har satt. Säger du lunch? Ja. Ja. Först är det Bloody Mary, och då är det så här, vodka eller inte vodka. Det, för det där är, ja, det är många som ljuger också. Bara jag tar en alltså... Vem vill ha vodka på morgonen? Nej, men det vill man ju inte. Men det är coolt. Du kanske behöver det den här morgonen. Ja, precis. Men jag bara menar att man kan lika bra dricka Bloody Mary utan vodka, utan alkohol. Ja. Och sen så har vi omelett, fräscht, gott, vegetariskt, om man nu vill ha det. Och sen så har vi ju våra älskade korvar. Säkert sätt till det. Ja. Ja, och jag ska göra egen våffelsmet. Selleri. Mm. Gud, är stor. Ja, men verkligen. Grejen är så här... Jag tycker att det är verkligen. Jag eller familjemedlem, man vet inte. Men bara doften nu får man må lite illa. Så gott. Tycker du det? Mm, för det, men alltså, jag tycker att det här kan förstöra en hel måltid. Så att jag undrar så här, men jag är avundsjuk på dem så bara och tycker att det är så jävla gott. Det är ju jättenyttigt. Ja, men jag vet. Men då kan du bara äta det så där. Jag tycker att det är värdsa äckligt. Men nej. Jo. Nej. Jo. Man bara får kräkas. Ja, men det står ju alltid. Och sen så här, är det där i. Och så sitter folk så här, som är vana bland dem här och dricker bara. Och snackar liksom. Mm. Men jag ska säga en annan rolig grej. När man är på sån här brunch, ställen liksom. Alltså som serverar brunch. Alltså, ja. Då är det så här.
Ja, det är tusen olika grejer och det är så här, ja, allt möjligt. Men du vet ju vad kön är någonstans. Då får också så här. Våfflorna. Ja, våfflorna. Ja. Och så står de så här och, och det är bara smet överallt och folk kan inte föra sig och det är bara så här. Man bara, men det är som att folk blir så här, våffla, de fick inte tillräckligt många när de var små. Som vi. Som vi, exakt. Att du på den där spisen smälte 180 gram smör. Okay. För mig. Till dig. Då tar jag min lille kniv. Den lille kniven. 180. Kolla, jag blev avundsjuk på den här smör. Kolla vad som står på smöret. Hela Sverige bakar. Alltså, det ska stå Hanna och Amanda. Gör brunch. Eller hur? Det ska det stå på alla smörpaket. Hanna och Amanda gör brunch. Den köper jag. Då föreslår jag så här med Bloody Mary. Ja. Man älskar ju allting man kan förbereda. Och då tänker jag så här. Man gör bloodyn. Ja. Blandar rätt hit och dit. Exakt vad man vill ha för smak. Och sen precis när gästerna kommer. Då lägger man i is. Jättebra idé, Amanda. Det tycker jag var en toppen idé. Har jag tänkt ut. Lite för branschlogistiken liksom. Precis. Och då gillar jag ju chunky Bloody Mary. Därför det blir, man kan inte bara tomatjuice, man måste blanda. Exakt. Det här är liksom själva basen. Sen så är det här lite mer spicy. Man spicar upp. Aha. Den är jättestark kan det vara. När då min exman var barn så åt han så fruktansvärt mycket ketchup. Det var väl då när ketchupen kom kan jag tänka mig. Ja. Och så hon blev liksom orolig, hon var sjuksköterska och så här. Men då tog hon reda på att det är någonting som händer när tomaterna blir upphettade som utsöndrar ett ja, men det någonting. Vet du väl. Ja, men som gör att det är så fruktansvärt nyttigt. Alltså färska tomater kan du glömma. Nej, men det finns ingenting i dem. Nej, men det finns... Nej. Det gör inte det. Det finns inga färska tomater. Och vad händer då? Jo, men det är alltså tomater måste bli varma, tillagas för att bli nyttiga. Väldigt, väldigt bra för prostatacancer. Va? Så att alltså, och du vet vad som är mest mest tomat i av allt. Kan ni säga? Två dumma idag. Mest tomat. Man bara i tomat. Vad är mest tomat i allt? Säg då. Bloody Mary. Ja, det är väldigt koncentrerat. Det är liksom, alltså, kläm en typ på vår. Det är tips till alla killar. Nej, men jag bara menar, det är faktiskt sant. Jag fattar. På starta så är jag ketchup och tomat på det. Och för ketchup också väldigt mycket tomater. Är jag bakom här dig med varmt? Det var gott med lite spice faktiskt. Sen är det bara selleri och is som fattas till den här. Så. Det här är smeten klar. Så jag står här och väntar på dig. Annars är vi ganska klara. Och tjejlust. Ja. Kan inte ni berätta vad ni är just nu? Vilka ska du börja? Ska jag börja? Ja. Ja, sjukt. När man är sjuk, då känns det som att det är det enda som man... Ja. Då är det typ så här, nej. Och sen så som jag sa innan, så är det att... Så här, man säger, ja men jag blir aldrig sjuk. Nej men det blir jag inte, det är lugnt. Och sen så när man blir sjuk så bara, oj, jag var mänsklig. Jag glömde av att jag också var människa. För att man bara kör och... Men jag ska åka till London imorgon. Nej, det ska bli eller jag menar jag, vad kul. Men man blir ändå såhär, nej. Men det är lite så här skräckblandad förtjusning för att man är sjuk. Men nu har jag köpt kollodialt silver. Så att nu har jag bara dödat allt. Men vad är det? Världens bästa grej. Det är förr i tidens penicillin. Kollodialt silver är svinbra. Men om man googlar på det på nätet, då kommer man märka att det finns två läger. Då finns det så här ett läger som hatar det, typ läkemedelsindustrin. Ja, för de tjänar inga pengar på det där. För att man blir frisk.
Och man får inga men liksom. Mm. Nu är det några som är jävligt förbannade. Hur ofta men, tar du detta? Då står det så här. Holistic kollodialt silver är ett desinfektionsmedel för rening av dricksvatten. Det kan det också vara. Kollodialt silver är mycket effektivt mot bakterier, virus och svampar och i princip alla kända mikroorganismer. Samtidigt som det är helt ofarligt för människor och djur. Allvarligt talat att säga. Men när vi har haft lite kontakt på sociala medier, då är det ofta så att jag hookar på något så att så här, du äter något pulver som är otroligt. Alltså du är väldigt liksom inne i det här. Det var någon algresa du gjorde för inte så länge sedan. En algresa på Instagram. Ja. Då skulle hon iväg och bara käka alger i bara 3 veckor. Nej, nu. Men vad var det då? Det var en cleanse i 8 dagar. En detox typ. Ja, en renlens. Då ljusar man i 3 dagar så dricker man bara grönsaker. Det är sånt där vi aldrig har tid med. Men Josefin, hon vill alltid att vi ska. Ja, men alltså det där är helt underbart. Och sen raw food och vegan. Och. Men som sagt, jag brukar köra 80-20. Jag försöker köra så mycket jag kan. Det är sen, 5-2. Ja, men typ. Men sen så här så måste man ändå bara få unna sig en god pasta och choklad äter jag flera gånger i veckan. Alltså vin och fan, man får inte vara hur. Men du har ändå någon reningsprocess. Hur länge har du hållit på med det? Jag har varit vegetarian i 16 år eller vad det är. Så det, är väl, det där går ju lite hand i hand. Mm. För att när man väl öppnar upp för den världen liksom. Men som hon, nu som inte säga, om det här är en hel lunch, men som hon säger så här, snabbt in, snabbt ut, kött är kvar länge i kroppen. Ja, precis. Och därför så är det liksom grönsaker och sådana saker mycket, mycket bättre för kroppen att liksom hålla på med. Ja, det har jag också mött så. Det handlar om beteende och förändringar i hjärnan. Mm. Varför ska jag vakna och tycka synd i mig själv för jag inte får äta min mastodontfrukost och sen möter jag er och bara, nej men jag måste äta det här också. Ja. Men jag måste äta det, det är synd om mig. Jag måste få äta, äta, äta. Speciellt inte synd om mig så vill man äta. Ja, men såhär, blickar man bort mot Hollywood, då är det såhär som att alla de bara jobbar med sitt utseende hela tiden. Hur mycket tid lägger ni på det, liksom i kopplat till ert artisteri? Att vara liksom jag är värdelös, men du är ju alltid söt. Också. Ja, men jag följer dig på Instagram. Jag vet, alltid så här, piff, ja, men vad fan, det är ju filternas fel. Tycker de bara luras. Fast sen är du, hur ung är du? Jag är, vad det var så fint här nu hur hon ställde frågan. Jag är 32. Jaha. Du skulle kunna gå för yngre. Jag är 40. Jag ska veckla ut öronen lite. Det kan ju ha med det att göra med att du alltid är söt oavsett för att du bara är 32. Fan. Men du började väldigt tidigt då, Linda. Du måste börja när du var liksom 16, känns det så. Ja, men han berättade var jag ju 15 när vi satt. Ja, du var 15. My god. Det är otroligt. Ja. Men sen släppte vi ju, när jag var 17 så kom första skivan. Så att man, har ju, man är ju typ en gammal käring, känner man sig som, fast man är egentligen inte det. Men hur gick det ihop med skola och allting? Alltså, var du tvungen att bli gammal fort? Ja, både vuxen och, fort? Ja, men både och liksom. Men jag hoppade ju av gymnasiet, så att jag gick ju bara 1,5 år. Så att jag hoppade av där 99 eller vad det var. Så då var det ju för att... Och hur kom du efter när man är 15 år? Det är inte så att man bara säger... Då måste man ju nästan bli upptäckt för att få liksom... Jo, men så var det ju lite. Min pappa hade en musikaffär och sen hade han en... Hade vi spelat in en demo, han och jag. Och så kom en av killarna i Lambretta in och så här... Ja, men vi letar en sångerska, vet du någon? Nej! Min 15-åriga dotter, hon sjunger lite grann. Nej, men vad kul. Och så spelade han upp den här demon och sen så, ja, så fick jag vara med helt enkelt. Fick jag komma med. Gud, vilken bra pappa. Alltså på riktigt, det är så många som har sagt att det ska inte hon syssla när hon ska bli läkare. Ja, nej, de hade nog inget annat hopp för mig än Men det måste ju också varit, alltså, som en, var det en dröm då som gick i uppfyllelse eller var det liksom, hur var det? Alltså då så var det väl, det var väl lite kittlande kul att typ vara på tv när man var 15, eller inte 15 men 17-18 där. Det, absolut, det behöver man inte klippa i stolen med. Det var någonting lite unikt liksom att åka till Stockholm och sådär. Alltså på ett sätt har jag ju ingen annan verklighet så jag vet ju ingenting annat. Och jag var sjukt skoltrött. Så att jag hade ju, och jag har aldrig varit direkt duktig på att plugga. Så för mig var det liksom att så här, jag har fått den här rösten. Nu gör jag det här med mitt liv. Men du, och hur var det, för då, nu kommer jag ställa en jätteknasig fråga här. Men du blev ju liksom stjärnan där. Jag kommer inte ihåg en människa annat i det där bandet. Nej, men det var väl lite så. Jag tyckte att det var jättejobbigt. För att för mig, så jag såg ju hela tiden hur mycket de och vi tillsammans kämpade. Och den första skivan så var den var ju ganska rättvis. Då fanns det liksom en väldigt bra plan. Sen den andra skivan kom som var med Bimbo och Creep, de största hitsen vi hade. Just det.
då var det liksom en annan, då var det liksom en hidden agenda. Nu kan man se lite liksom facit i hand. Så skivbolaget alltså? Ja, men typ. Och jag har ju massa såna där stories liksom när vi skulle vara alla på omslaget och sen valde de mig i alla fall. Ja, just det. Var det ju, vi åkte till LA en gång och åkte på sån här liten svensk turné med massa andra band. Och så giggade vi där och så var Interscope, ett stort skivbolag, kollade på oss. Och var jätteintresserade. Och det var precis som sagt, Bimbo hade haft jättestor succé i Tyskland genom att jobba med Max Martin och sådär. Och sen så hade vi middag efteråt liksom på en flott restaurang. Och då var det liksom alla skivbolagsfolk och det crewet vi åkte med satt liksom vid ett bord och hade en plats över. Och den platsen var till mig. De resten i bandet fick sitta vid bordet. Ja, just det. Då blev jag ju nästan motvalskäring istället. Mm. Så att, och då var jag erbjuden ett skivkontrakt. Alltså att Lambretta bara skulle vara mig. De skulle kunna spela fast det skulle bara frontas mig. Och då tackade jag nej. Mm. Det gjorde det. Ja, fanns inte på kartan för mig då. Ångrar du det då? Nej, jag ångrar inte det. För jag tror inte att det hade gjort mig gott att vara där. Och liksom, jag hade inte gått igenom min viktigaste livskris då ännu. Så att den tror inte jag hade kommit om jag hade gått i den vägen. Nej. Så att säga. När kom din viktigaste livskris? Den kom 2007. Vad hände då? Då tog det slut mellan mig och min man. Mm. Under ett år kan man säga. Och det var så här. Det var vidrigt. Det var som att man inte hade någon luft att andas typ. Mm. Var det inte ditt val? Var det hans val? Det var hans val. Vi bodde i USA och han hade klarat inte av att, liksom, att jag hade en karriär i Sverige. Och det gav ju hände ju en massa andra saker runt omkring. Mm. Han är amerikan? Han var amerikan. Och ni var gifta? Mm. Mm. Så det var väldigt bara rått att bli lämnad liksom, för väldigt många olika faktorer. Men om man är så maktlös och... Fy fan. Det finns inget riktigt. Alltså man ställs inför... Du måste kanske välja där då, menade han väl egentligen i det stora hjärtat? Nej, det var inte ens så. Utan det hade gått så långt att han hade träffat en ny... Okay. Liksom. Det var verkligen så. Sen kom han till insikt ett år senare. Men och allt är ju... Då var det för sent. Nej, vi är ju fortfarande gifta. Är det? Ja. Så ni gick hela varvet runt och sen blev kära igen och liksom ihop? Ja. Typ. Men, det låter ju så här, det var inte så svart eller vitt, men alltså det som har jobbit med det är att man är i en annan världsdel och att man som kvinna framförallt så målar man ju upp liksom den här perfekta bilden av hur framtiden ska se ut. Han ska få barn, han ska ha ett sånt hus, han ska ha ett sånt bil. Inte hysteriskt liksom, men man har ändå den här visionen. Och sen så bara raseras den och så ska man sitta på ett plan och typ så här, varenda gång jag har flygit den här jävla resan så har jag varit lycklig. Och nu när jag flyger den till honom för att försöka lappa upp saker så sitter jag bara och gråter. Mm. Alltså det är sådana där, det blir som en skådis i en film. Alltså man romantiserar ju. Men vad gjorde att ni liksom hittade tillbaka, alltså så här, liksom vad var det för det är ändå, det är slitigt att liksom bygga upp det där igen också. Mm. Liksom. Alltså för mig var hemligheten att jag träffade en jättebra psykolog. Jag hade hittat en massa bra böcker och började verkligen meditera mycket och så. Och började förstå vikten av förlåtelse. Mm. Och verkligen att så här, återigen, allting är inte svart eller vitt. Det finns väldigt många kulörer på paletten. Mm. Och ingenting, min sanning är min sanning och din sanning är din sanning, etc. Och så för mig, jag fick bara avdramatisera allting. Det var så här, vad bra. Ja, men det var jag vill aldrig ha det ogjort. Alltså jag vill inte vara med om det och det kommer jag heller aldrig kunna vara. Du har inte varit samma människa idag om. Nej, alltså det var liksom min nyckel till mitt hjärta. Har du blivit lämnad? Ja, jag har egentligen alltid blivit lämnad. För jag har jättesvårt att separera mig själv från saker. När jag väl fäster mig så är det for life. Liksom. Då är du där. Och har kanske levt i förhållande där jag känt att jag inte vill vara kvar. Men har ändå hela tiden tänkt att det blir nog bra. Liksom. Ja. Mm. För att nu, vi har det här nu och då ska man fan stå fast vid det. Mm. Man ska inte gå. Jag gör allt liksom. Mm. Och så har det slutat med då att killen har sagt, men ja, jag vill inte längre. Och då har jag ändå blivit helt förstörd. Mm.
Då kommer det som att, men vänta lite nu, jag har ju tänkt detta i ett år, det här är ju orättvist. Men jag sa ingenting. Och nu kommer han och säger att han har känt detta i ett år och inte har sagt något. Till skillnad, det var det jag menade, att du lärde mig saker. För då blev ju han en idiot för mig liksom. Ja. Varför har du inte sagt något? Jag hade ju inte heller sagt något. Men då tyckte jag att skillnaden var att jag hade aldrig... Du ger inte mig en möjlighet. Nej, men jag har inga känslor kvar. Men du ger inte mig ens en möjlighet att liksom... Men tror du att det är... För det där kan man ju... Alltså, det där pratar vi om ofta. Eller ibland. Att just den här... Att man kan vara... I det att man liksom... Det spelar ingen roll. Alltså, så här, det är så, att man tror att kärlek är det som är på väg bort. Eller inte. Alltså, så här, att man är så här... Ju svårare är det, desto ändå mer ska man vara där. Att det liksom så här, handlar om att liksom byta mönster och liksom... För att det är sådana saker man känner igen liksom. Ja, men så var det nog mycket med mig när jag var yngre. När man bara hade liksom pojkvänner på ett annat sätt. Då var det nog att ju mer problem det var, desto starkare kunde jag ibland tro att kärleken var. För att vi klarade oss igenom alla dessa svårigheter. Det var coolt. Och nu när man tänker så är det bara patetiskt. Jag bara, men gud, trodde jag liksom. Men har du också varit med om att det har funnits en annan kvinna med i bilden? Nej, och det säger jag ju för att jag inte vet. Men vad jag vet så har jag aldrig blivit bedragen. Men jag har ju ibland legat lite steget före och anklagat killar för att de har bedragit mig, fast de inte har. Och det har också lett till att du är psycho, jag måste göra slut. Liksom. Och så går de och jag står där och bara, men gud, han kanske inte hade varit otrogen. Osäkerhet. Men vi har ju också en väldigt flyktig pappa. Och vi är bara två sidor av samma mynt, har vi kommit på. Fast vi gör olika. Men det är samma känsla, samma grundkänsla. Amanda bara så här, blir ihop så här. Och jag har liksom bara så här, gjort allt för att inte bli ihop eller bara lämna så fort jag kan, bara för att slippa att någon ska dra. Alltså så här, Amanda liksom så här, bevakar det där för att inte det ska hända. Och jag liksom så här, fjärmar. Men det är samma sak egentligen. Nej, men det är nog väldigt likt mig och min syster. Att, som ni säger. Hon... Nej, men jag ska inte lämna ut henne. Men... jag har alltid upplevt henne som att hon är mycket starkare än mig. För att hon har alltid varit väldigt mån om att det här är mitt. Liksom. De kom inte in här och tjafsa. Liksom, utan... Så att jag tycker, liksom, gud vad cool. För jag har alltid varit så här, love me. Och så bara, ah, men nu älskar jag mig. Ja! Vi ska upprätta livet. Och liksom, vad som än hände. Så bara, men gud, jag vill ju inte. Alltså... Har du vissa punkter som du känner så att där borde jag ha utsläppt, där borde jag, alltså så som absolut. Går igenom fortfarande. My god. För jag har ju punkter. Jag är till och med återkommer till akuten och bara jag tror att jag behöver hjälp av er, för jag håller på att falla sönder för att man har suttit och varit så knäckt även en kille som har varit taskig. Men då har jag ändå tänkt när de har sagt att det var 2 månaders väntetid. 2 månader? Ja, på psykakuten? Jag ringde, jo, för hon frågade ju vad problemet var. Hon upplevde inte att jag behövde komma akut. Nej. Och då sa jag, nu förstår jag era frågor. Jag bara, nej, jag ringde till psykakuten. Ja. Jag tänkte så här, nu håller jag på att tappa det. Men det tycker jag ändå är bra. Och då säger hon så här, vad är problemet? Jo, men det är så här. Och då upplevde hon att, med lilla gumman, nej. Du får boka en tid. Och sen då sa hon, det är väldigt lång väntetid. Och jag bara, ursäkta. Så lägger jag på. Och då det var ganska nyttigt för mig att bara inse att, vänta lite nu, du måste lösa det här själv, Kerstin. Ja, okej. Jag kallar mig Kerstin. Jag heter inte Kerstin. Nu blir ju folk förvirrade. De tror ju fortfarande jag. Jag har hört det här förut. Och att det är som kompisar så kallar jag det för Kerstin. Jag har bara en parentes. Jag blev kallad Kerstin. Istället för Shirley. Ja, någon gång i Melodifestivalen. Rea-gänget drev med oss. Det heter jag Kerstin Klemma. Och då sa jag, är det det du heter egentligen? För Shirley är väl bara ett artistnamn. Jag bara, nej, jag heter Shirley. Kerstin är bara, det finns inte. Men jag kallar mig ibland Kerstin själv. Och nu vill jag bara försöka alla som tittar på det här. Du har gjort det jävligt. Men Kerstin, berätta, vad hände? Men då fick jag ta tag i det själv och det var ju nyttigt. För då var det faktiskt så att han hade ju redan gjort slut, kom igen. Jag hade ju redan insett. När var det här? Fanns ingenting att hämta. 98. Men då ringde jag faktiskt till min mamma och min syster och de kom ner med en flyttbil egentligen. Och så när han inte var hemma
det, då lärde jag mig faktiskt mycket som jag kan se nu. Shit vad tuff jag var där. Nu jävlar. Och så packade vi allt när han var borta. Och så bara drog vi. Och när han kom hem så bara, vad är det? Ja, det är ju väldigt befriande. Alltså aldrig någonting mer igen. Gud, man behöver de där grejerna när man var här och tänkte bara hempackat och bara tagit en taxi. Alltså jag kommer aldrig glömma en gång när jag hade en jättedum kille. Han var otrogen. Det var liksom bara kaos här. Så åkte jag hem och så bara packade ner alla hans saker. Och det jag gjorde. Alltså kom jag ner med kartonger och taxichauffören bara såg på mig och bara såhär, okej, vilket adress ska vi åka till och vad ska vi lämna dem? Och bara hjälpte mig att plocka ut alla de där sakerna, ställa utanför hans dörr. Och så åkte vi och släppte dem av mig. Men han var så fin och så var han såhär, bara, vet du, så att det blir jättebra så här. Och jag kommer aldrig glömma honom för att han var såhär, han var liksom med mig i det där då. Och liksom såhär fattade grejen liksom. Ja, men det var underbart. Det, nu är jag ju sådär löjlig, men jag tror ju på att det var just den där taxichauffören som kom där. Ja, men jag tror också det. För att du behövde just honom. Tänk alla taxibilar som finns. Du hade kunnat få någon som bara Du ska inte fatta någonting. Ja. Han var jättesnäll. Han var sänd från ovan. Tjejer kan vara elaka mot varandra. Vi konkurrerar ganska mycket, tror jag. Många tjejer. Om jag i mitt system får någon liten avundsjuk känsla eller en tanke eller en bitterhet. Från exempel. Utav mig själv. Så här, nu fick hon vara med där. Jaha. Eller nu fick han göra det. Eller varför, så är det bara direkt så försöker jag liksom vända den här energin. Kan du inte känna direkt. Det från andra till dig? Det är gör inte. Att vissa inte unnar dig. Nej, men för grejen att det, jag försöker bara säga som att det ligger inte på mitt bord. Men också så tror jag tycker synd om det, men jag bara jag blir en blöt fläck. Ja, men det känner jag också. Det är klart att jag går inte därifrån och är oberörd. Jag är ju som sagt människa. Men det är ju liksom jag tror bara att man måste avdramatisera ibland. Och ibland så blir det blir lite som feminism, missförstå mig rätt nu. Men det ska kletas in så in i helvete. Så att det blir typ som att till slut så är det som att feminism blir bara någonting dåligt. Förstår ni vad jag menar då? Och samma sak med de här grejerna. Att så här, man ältar det så mycket så att man liksom aldrig riktigt... Fast det är ju lite så här, alltså man bara, jag förstår det du säger. Man vill ju gärna vara en så här fin person som bara säger, nej, men jag bryr mig inte om det, jag har så gott själv. Alltså, så här, för det är massa saker i det. Men sen så är det så här, för jag tycker att jag är snart 40, jag har jobbat massor av sådana saker. Men det är ändå vissa, alltså vissa typer av, när man känner så här, aj, det där gjorde ont, varför gjorde du så här med mig? För jag gjorde inte så mot dig. Nej. Alltså så här, man har en tro och bara så här, vi är kvinnor, vi hjälper varandra. Man liksom så här, och sen bara så här, fast nu var inte du schysst. Och det finns ingenting som kan göra mig så ledsen som det. Det var väl ingen gång man blev så ledsen när den där taskiga tjejen var taskig mot den. Alltså, elka tjejen. Vi pratade om så här tjejerna i stallet också. Ja, men precis. Men då gick jag runt med Stålmannen direkt och räddade alla som blev utstötta av mobbare. Jag vet inte var det kom ifrån. Men jag kunde alltså gå raka vägen fram till någon och bara, vad håller du på med? Men ser du inte jävla fina? Jag bara... Du vet, och jag bara, du vet, någon kraft som bara bam, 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 bam. Och de bara, okej. Och jag vet inte var det kommer ifrån. Men hur? Och nu är jag inte så länge. Varför? Det bara försvann ur mig. Den här fantastiska sidan där jag kunde... Nu är jag mer så här mesig. Bara, ja, det är deras grej. Jag lägger mig inte i. Jag vet inte. Att man... Men jag kan ha lite... Jag kan bli lite ledsen ibland. Om jag tänker så här... Fan vad duktig jag är på det. Och liksom, jag är ganska så här... Jag är väldigt ödmjuk till allt jag gör. Även om jag är 40 år på skitlänge så är jag fortfarande så här när jag får något tv-gig eller något. Bara... Åh, men gud, vill de ha mig? Nästan lite mesig tjej från landet. Fast det var här. Jo, men så kommer jag dit och är så jävla liksom, tacksam över det. Och så vet jag att det kanske är någon som inte alls skulle vara tacksam över det. Som får det kanske. Ja, men du, det blev inte du. Det blev den istället. Då kan det fortfarande vara så här. Ja, ska jag behöva bli en elak jävel som gör vad som helst för att få med här? För att få med? Då kan jag faktiskt bli fortfarande ledsen. Alltså att man sitter hemma och bara... Jaha, nej, men då får jag väl lägga in en högre växel och börja slåss liksom. Men jag tror att det där kan jag faktiskt hålla med om att...
För att man, det känns som att ibland så kanske man inte får vissa uppdrag för att man inte är en tillräckligt intressant person. Mm, och inte tillräckligt. Man har inte så mycket drama. Man kanske inte har... jag har inget behov av att fråga mig. Nej, och vi är lika. Nej, men jag vet ju vad jag har när jag går upp och sjunger. Ja, det räcker ju liksom. Mm. Och liksom, jag kan inte... Det, för mig är det helt omöjligt att försöka vara någon annan. Och spela Allan. Det har liksom aldrig, jag har aldrig fattat. Visst, när man var yngre så hade man ju en tonårskänsla. Och liksom från 20 till 25, då var det liksom en annan känsla. Men jag hade inte klarat det i din ålder. För jag har inte den. Du verkar vara cool och tryggare i grunden. Alltså. Nej, men alltså sen... vi måste fika. Du är lite sång. Jag kan inte sjunga någonting. Du är lite förkyld. Nej, men det är bara sång ändå. Ja. Vad ska vi sjunga då? Vad kan det bli? Jag tar fram texten nu. Någonting. Älskar du sjunger Bimbo lyrics. Det kommer bara upp massa andra grejer här när jag trycker på Bimbo. Nej, vilka stora tuff. Och vilka jädra goa brön. Min kärlek. Nej, men ska jag hela den? Ja, gör det. Minns att någon sagt till mig, så går ditt hjärtat leder dig. Åh, vilken klang. Sätt en tro till gudarna, som styr vad som händer. En dag i sänder stannar de upp ibland, som rör ut av en varsam hand. Och plötsligt stod du framför mig då. Och gudarna logiskt när vi fann varandra. Min kärlek, aha, ska brinna, aha, så klar som en stjärna i natten. Det är så roligt att jag kollar texten. Min kärlek, aha, ska finna. Vad kan du inte ska göra? Sin egen djupaste vatten. Oh, min kärlek till dig. Kolla. Sveriges Gwen Stefani och Maria Carey. Jag vill prova! Ta mig i fan alltså. Skål! Underbart!